Fiton shugi scriv tio poitil negativ fira. Så tio poitil negativ fira. Vad händer? Negativ fira. Som ett tal i blockform. Det är samma som vi har här. Så har vi 1 genom 10 upphöjt till. Då blir det positivt 4. Så har vi 10 000 del. Blir det 0,0001 hoppas jag. Tiondel, 100 000 del, 10 000 del. Ja.